Så, Då ska vi bestämma konstanten A. Jag vet att andra derivatans värde när X är 4 är 2. Så vi får ta och derivera den här och se vad vi kan komma fram till. Men innan jag gör det så tar jag och skriver och om den här som A gånger X upphöjt till en halv. Och Jag använder mig av rationella tal därför ni kommer att se lite längre fram att det är en fördel att använda sig av rationella tal när man löser den här uppgiften. Så jag deriverar då f' av x är lika med en halv kommer ner. Så jag får a genom 2x upphöjt till minus en halv. Det ska ju minska med ett. Och så sen tar jag fram andra derivatan. Då får jag minus en halv gånger a genom 2 och då blir 2 gånger 2 4. Så det blir minus a genom 4x. Och så, sen ska jag minska så blir det minus 3 halva. Sen vet jag då att andra derivatans värde när x var 4, det var 2. Så jag tar och byter ut xet mot en 4 och sätter allt lika med 2. Så får jag minus a genom 4 gånger 4 upphöjt till minus 3 halva är lika med 2. Jag multiplicerar med 4 på båda sidor så får jag minus a gånger 4 upphöjt till minus 3 halva. Är lika med 4 gånger 2. Det är lika med 8. Sådär. Så. Nu har jag ett minustecken här i exponenten, och det betyder att jag kan skriva om det här som minus a gånger 1 delat med det här. 4 upphöjt till 3 halva men utan minustecken. Och så skriver jag lika med 8. Sådär. Det här då. Då kan jag ta och sätta det här på gemensamt bråksträck. Minus A multiplicerat med det här blir då minus A delat med 4 upphöjt till 3 halva är lika med 8. Men nu skulle jag vilja göra någonting åt det här 4 upphöjt till 3 halva. Och då är det så här att 3 halva, det kan jag ju skriva som antingen 3 multiplicerat med en halv. Eller som det jag vill använda mig av i det här fallet, en halv multiplicerat med 3. Och sen så vill jag använda mig av en potenslag som säger det här att om jag har någon bas, vi kan kalla den B upphöjt till X upphöjt till Y så kan jag skriva det här som B upphöjt till X gånger Y. Sådär. Så det här talet då, 4 upphöjt till 3 halva. Det kan jag ju skriva då eftersom tre halva går att skriva på det här sättet. Så kan jag skriva det som en halv multiplicerat med tre. En halv multiplicerat med tre det är ju tre halva. Så då kan jag använda mig av den här potenslagen som säger det att jag får fyra upphöjt till en halv upphöjt till tre. Och 4 upphöjt till en halv, det är det samma som att ta kvadratroten ur 4, och det är ju 2. Och så sen har jag då upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3, det är lika med 8. Så det gör det att 4 upphöjt till 3 halva, det kan jag skriva om som 8. Och det här är anledningen till att jag ville behålla de rationella talen här. Så minus a delat med 8 då är lika med 8. Nu multiplicerar jag med 8 på båda sidor så får jag att minus A är lika med 8 gånger 8 som är 64. Nu tar jag och multiplicerar båda sidorna med minus 1 så får jag att A är lika med minus 64. där och Det är ju då mitt värde på konstanten A. Så svar. A är lika med minus 64. Sådär.